Subí avisado, subí avisado. Subí avisado. Subí avisado. Subí avisado. ¿Dónde va a ser? Está la anda. Esa es la va. Lo que da. Lo que da. Stop. Ahí va. Vamos a ir de ahí. Vamos a ver. Si quedare, no. Perché la andata non è cosa andata. Scorso quello l'andata. Stop da me. Stop! Stop! Stop, sarà! Stare un po'. Mi sono obbligato. Non so che te sa. Scusami, la slabbra. Se c'è un hollow in, va a essere più scappo di da. Buon blocco. Su di vatto. Su di vatto, sarà più interessante. Su vatto, su vatto. Sveg om det, starta ut vart. Den vet jag. Nej. Stäng. Hallå, är det? Jag bombar här. Flyger över folk. Kan jag trycka av bombbilen? Nu är bombluckan öppen. Flyg bort till stan. Bara flyga och bomba bort. Bomba. Nej, bara bomba. Mitt. Epa! Whoa, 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 I'm not gonna do that. Whoa, I'm not gonna do that. Oh, look at that. Whoa, be fine.
Como se llama? Ahora soy el mundo de la sombra. La causa. Aquí vemos que los restaurantes. Si sigue. Me sirve para ver. La bomba. Looping. E va a giocare fra. La sede. Sì. È una bomba, bomba. Sono Sea Breeze. Come la get forces? Bomba get forces. Bomba get forces. C'è la bomba! Wow! Get forces. Ok, la nostra. Sì, ho capito che get forces. Ok, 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 Idioter! Stopp, nu stopp. Du fan skakar så förbannat jävla fint. Idioter, vad fan ni gjort med människor? Jag är förbannad. Vad fort som fan funkar det för idag? Kommer du emot sig bara? Jävla svar. Lägg av med det! Fittungar. Fittungar. Ståndungar! Stånd ska jag vara! För fan, fittungar! Fittungar! Vad roliga är det? Fittungar, vad roliga är det? Stånd! Där har jag fittungar! Kom nu bara! Kom bara från stånd! Där fick du jävel! Ett av mig! En kvar! En fåntratt kvar! Varför börja?
Beleért, na meg, na, sosem rossz. Ümmi, sznulvál pár. Kambal en elfánszka. Négy harangy fát, mondja le, egy plan. Fúan trát. Ja, fitüvé, fitüvé. Nem tudja. Konoja, bitch. Ölönsz. Legyen az. Legyen elő. Legyen az, hogy löfzen. Högt löfzen volt. Högt löfzen. Sznúváltál, hogy nem. Snop snopál. Komolyan. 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 Fittünk. Fittünk. De halljál el! De halljál ezt a szavatunknál! De fikni! De fikni! Szokol le! Hogy jár az mosz! De halljál az meg ebbe! Halljál az meg ebbe! Halljál az meg ebbe! Jár az meg ebbe! Szúrva a pár! Tervol is fosánál! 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 Szart jár! Ebben nincs sánál. Ebben is a rész. Bill, ebben is a rész, Bill, ebben is a rész. Most, hogy oka bocsáj van most. Ezt ne fikti, ne fikti. Fáj, mi a hibában, nem jól van, frigerőd, mert lé, arra kül, arra kül. Flee in här, i min här. Flee in här. Stopp, stopp. Katten! Lille katt, lille Julia. Ta katten. Är det vanliga katten? Som brukar hos dig. Så går det, vad jag änglar. Ändå, det är någon kanske kille som är och flyger ut med ett plan. Ändå så. Så, invite dig va? Fortfarande, såhär. Stort. Ja. Jag vill spela med Julia. Och Elin, Ella. Stånd. Jag bjuder in dig fort så att du håller bort dig från den här platsen. Skaffa. Det är stånden. Åh, här är bara. Man har spektit arenan. Jag vet inte så mycket. Det är coolt. Man kan se arenan här. Det är coolt. Enda sättet de kan få kills ändå så är med handen, med att köra med jetplan. Ändå så. Min arena workshop. Stånd. Stånd är där borta. Stånd står där.
累死了呀。My jobs. Detta, så här. Recent late. Vad fick jag igår? Stort. Jag startar upp ett race. Tjej. Party members. Invite party members. Ja, Ebba Busch! Och Ebba Busch kommer som pip. Stånd. Ebba Busch, Annie Lööf och Sara Sjöndal. Och Maria Färm. Ja, och Julia ska bli politiker. Hon ska bli... styra Sverige. Med Elin. Julia och Elin ska styra. Och det börjar växa nu. Nu börjar paprikorna växa här. Får vatten där. Stånd. Avtal. Ta den här. Stolpe. Gubbet. Gubbet. Flytta med den här kontrollen. Stopp. Så
svänga så här samtidigt. Så här. Kom igen, stopp. Var förbi dig då. Snabbt bil. Ja, wihi, som RPG. Gasa! Spånggas. Vilken bil hade du då? Kör om där. Måste jag kasta mig. Så här är det snabbt. Super. Gå, Ebba. Vi kör, starta om då. Ebba. Då kör vi om. Starta om det här extra. Ta en annan bil. Stopp, play.
Julia Paulina. Mensch hier. Julia und Paulina. Oh. Stumm. Julia Paulina. Hey! Babes. Vollkommen kontaktlos. Standard. Custom Mikro on. Jag vill sova. Snart. Jag har jobbat i natt. Tio flyg i kvällen till mig. Fick sova en timme till. Så trött. Vem är det här då? Vem jag är? Någon jag är. Funkar det? Funkar det? Va? Det är hårt. Nu då? Det kommer alla folk in här. Vad händer nu då? Kommer alla folk in? Vad händer? Vad är din session? Kommer in i din session? Andra folk. Funkar inte. Jag har spelat med mig. Min session. Vänlista. Jag på online så jag kan ju folk som är inte helst. Kom in i session. Funkar. Kommer in i Eva session. Funkar. Funkar det nu? Oh.
ですか。そうか、そこから始めます。ねえ、今さ、グラフォルク、あ、やばい。ベイビー、ヒューラコリーナエヴァベラダワーブ、カスタムいいから最後から最強カスタムハビだな。そのアートワークしてるコメントしてるコメントしてる誰もがこのレッド Sit down, Hey!
va. Svenghido! Venga! Migliorati. Tu mi fai Claudio, c'è la voce. E a me. Vai fare lei. Corret. Fuska! Vi kommer ner utan att köra hit bort. Vi fuskar, vi ramlar ner rätt. Vi ramlar precis hit, vi skulle. Vi ramlar ner här, skulle. Här kan vi gå hit. Jag vispar ner. Deg kör vi bara! Hej ho! Så. Hej ho, tar du det? Sväng då med mamma, den här. Har ni sett den här, vad heter han? Svenska gitarrspelaren. Vad heter han? Han sitter och skriker och vi kör allting. Vem är först? Vem är färdig? Gasa på, kom igen nu. Yes. Tänk här, Pia. Vilken. Och upp här. Nekar in. Extra här, Pia. Och busumpa. Degknådar i vägen alltså. Land. Ja, land. Finns det kanten där?
Arrivederci. Gli altri non mi ricordo. Come si muove? Ma niente si muove. Ah, sei che... Stop, sì, sì. Stanno la salsa. Move it, stop it. Move it, stop it, stop it. Let's heal her. Let's heal her, yeah. Healer. Come on, guys. Come on, guys. Shut up. There. See you, man. Step. Wow. 40 gripping, 40 gripping. Ah, oh, food cam. Food cam. Food cam. Food cam. Food cam. Oh, food cam. Have food cam. Oh. Ja, styrplan, styrplan. Stopp, spåndet. Spåndet. Nu är det fart i gruppen, fart i gruppen. Ja, ja, ja! Miss Baker, Miss Baker, Miss Baker, Miss Baker, Agatha Baker. Åh, oh, hon är babe. Agatha Baker. Julia. Så baby spelar aldrig baka. Spelar han inte. Spelar han inte. Åh, stopp. Alltså, vad bra. Kul race. Kul race här. Jag laddar, men ladda fortare. Nej, jag spelar. Fort! Jag ska spela här. Jag ska bara spela här först. Inne på Messi. Messenger. Starta upp en ny traceplan här, förut. Jag ska kolla in om det är många grann.
Fullness. Vedi, spavo. Futto! Proprio quella qua. Facebook. Sono vino da futto. E io devo vino da futto. Stanno furfando, stop. Stop. Kör här på spåret. Smart. Spåret. Smart, kör på spåret. Jag håller på att kolla Facebook. Jag går om honom. Jag ska svara. Jag gick om precis. Stopp. Yes, jag gick om precis. Jag ska se om det är annars. Partnummer. Invita.
Invita. So. Kim, kurasa. Kim kurasa. Star. Skin. I'm back, bitches. Aha, det svälja bil. Stopp. Håller på att gå. Ja! Hej då! Stänga, styra, stänga. Stoppa. Vima kär. Vi måste oavsett arbete eller prov. Varför stoppar sig? Så det här går.
Això era Harry Potter, com ho he dit? El podia tenir que veure. Com s'estira? Hockey Vencer, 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 Hockey Rebaixar, rebaixar, ho has fet a la lletra. He de treure. Va agafar. No! I no està bé, va. Cueva, cueva. Adéu, Crit! Bueno. Vad är hos? Det är inte svingen. Stopp. Flyger fel!